framfördes här av en samtida Jussi Björling. Orden är av ingenjör Jonathan Reuter från Ekenäs, men med stark koppling till Åboland. Kära Nagubor och Naguvänner, mitt namn är Kai Arnö och jag skrev pamfletten Ukrainas sak är vår. Temat för dagens konsert med tenoren Petrus Schroderus. Varför? Den 24 februari 2022 hände det som knappast någon av oss hade trott. Inte ens vi i Finland, som har en tusenårig erfarenhet av att bo granne med Östergårds med ryssen. Min farfar, uppvuxen på Högsar här i Nago, fick jag aldrig uppleva. Men min mormor från Helsingfors kan jag bra höra för mitt inre öra. Man vet ju aldrig med ryssen. Jag trodde att min mormors talesätt var fördomar som verkligheten för länge sedan har kört förbi. Men jag hade fel. Sådana grymheter som inte hänt i Finland och i Nago ens 1918 utan senast under stora ofreden på 1700-talet har hänt i år i Ukraina och händer fortsättningsvis. Därför har miljontals ukrainare flytt från Ukraina västerut. En del av dem har vi här ibland oss idag, i Nago. För dem ska Petrus framföra sånger som ger dem hopp och styrka. Men Petrus publik här idag är inte bara ukrainsk. Vi från Finland upplever en helt annan verklighet. På oss går det ingen nöd, så hopp är inte det vi behöver i första hand. Vad vi behöver är medkänsla med Ukraina. Vi behöver nyfikenhet på det ukrainska. Vi behöver kunskap om det ukrainska. Det här behöver vi för att Ukrainas sak är vår. Ukraina försvarar västerlandet och därmed Finland. Och de förtjänar vårt stöd, inte bara av altruistiska skäl, utan av egoistiska. Bland annat det här skriver jag i pamfletten. Kriget är inte ännu vunnet. Därför behöver vi i Finland härdas. Det kan gå värre ännu. Jag är inte rädd för att ryssen kommer hit och beter sig som i Ukraina. Vad jag är rädd för är att vi i vår bekvämlighet slutar stöda Ukraina i våra tankar och gärningar. Och istället egoistiskt tänka på inflation, oljepriser, bensinpriser, brist på byggmaterial. Att vi tar ut vår frustration på våra egna politiker när det är Ryssland som är boven i drama. Sällan har ett drama haft en så entydig bov som nu. Boven är Ryssland. Men också bland ryssarna finns det individer som är beredda att stå upp för det som är rätt och riktigt. Fastän de är hjärntvättade av seklar av kultur som förhärligar det ryska på bekostnad av randstaternas kultur. Jag tänker på Petrus andliga konstnärliga ledare Anna Videns. De här tankarna avspeglas i konsertens tre delar. Först börjar Petrus i Finland och visar på hur Runeberg skapade en nationell kultur som byggde upp en motståndskraft mot det ryska. Söner av ett folk som blött på Narvas hed, på Polens sand, på Leipzigs lätta Lützens kulla. En har Finlands kraft ej dött, en kan med ovens blod ett fält här färgsrött. Sedan fortsätter Petrus i Ukraina och för fram en kultur som är ny för oss. Vi ska också få höra ukrainare själva framföra ett med Björneborgarnas marsch jämförbart verk från 1914, riktat direkt mot Ryssland.
Jag hoppas ni får tillfälle att jämföra de fosterländska känslorna för två länder som inte vill förtrycka andra, utan bara vill låta bli att vara förtryckta. Och blir ni inspirerade till ett dakako kan ni stämma upp i Oju Luusi Charvona Kalina, som alltså. Petrus avslutar med en hoppingivande tredje del, en italiensk del, som pekar fram mot en tid som ännu är avlägsen, men som både ukrainare och finländare ser fram emot. En tid i fred, men inte fred till varje pris, utan en tid i fred och frihet. Slava Ukraina! Arvoisa yleisö, koska kaikilla läsnäolijoilla ei ollut edellytyksiä ymmärtää isänmaallisuutta ja veljeskansaamme kohdistuvaa yhtenäisyyttä uhkuvaa puhetta ruotsiksi, vaihdan kieltä. Shanovni ukrainci, mene zvati kai arne, ja vitaju vas nagu. Це вже п'ятий благодійний концерт «Україна» від Петруса Шродеруса, відомого тенора, який донедавна також був поліціянтом. В церкві Нагу він вперше співає шведською, а не фінською. Моя промова теж була на шведській. Це тому, що Нагу є шведською частиною Фінляндії, де шведська мова була основною мовою протягом багатьох століть. Але це не єдина причина, чому Петрус співає шведською. Багато є головних пісень Фінляндії, оригінал є на шведській мові. Написані і складені національний поетом Фінляндії Юханом Людвігом Рунебергом, сучасником Тараса Шевченка. Він створив не лише наш національний гімн «Vårt land», «Наша країна», а також урочистий і патріотичний марш Бьорнеборярнас, мелодія якого сходить до шведського періоду Фінляндії до 809 року, але чиї слова стосуються виключно Фінляндії. І Фінляндія, і Україна входили до складу Російської імперії і з 809 року завдяки пісні, яка надавала нам сили духу. Нам вдалося звільнитися в московський кайданів у 1917 році. У 1939 році ми були одні в боротьбі проти Радянського Союзу, як і Україна зараз. Наші
переживає Україна сьогодні. Петрус і всі, хто організував цей концерт, хочуть прояснити зв'язок між Фінляндією та Україною. Пісні Петра мають на меті підкреслити надію на мир і майбутнє, але не мир за будь-яку ціну, а мир у свободі. Героям слава! Nu ger jag ordet vidare till kvällens konferensier, Reidar Vasenius. Seuraavana Reidar. Next speaker, Reidar.